Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Alltså mitt hår ser så dumt ut när jag har det uppsatt. Jag ska göra mig lite kaffe. Jag skulle egentligen inte vlogga idag. Men det här, det är fredag idag. Det här blir min sista lediga vecka. För jag börjar jobba på måndag. Jag trodde faktiskt inte att det skulle gå så här snabbt. Jag hoppade av skolan förra veckan. Sökte jobb dagen efter. Dagen efter det så fick jag ett samtal om att komma på intervju. Kom på intervju. Sen dagen efter det så skulle jag åka ut och kolla på företaget. Åkte på den intervjun. Trodde inte intervjun hade gått bra. Men jag fick jobbet och började på måndag. Så den här omgången så var jag bara arbetslös i typ 3 dagar. Det är ju skönt. Jag ska göra shampoo. Det är det jag ska göra. Nu är nog mitt kaffe snart färdigt. Jag vet inte helt hur jag ska lägga upp det med videos. Det kommer ju bli en vlogg i veckan i alla fall. Det är väl, det är liksom det jag hinner med. Jag ska även jobba 3 skift. Jag kommer liksom jobba en vecka dag. Jag kommer jobba en vecka kväll. Och sen kommer jag jobba en vecka natt. Jag har aldrig jobbat natt innan. Så jag vet liksom inte riktigt hur det kommer att bli. När jag kan filma och såna här saker. Och hur jag ska lägga upp allting. Så ja, vi får se hur det blir. Och vad jag kommer liksom orka med. Och när jag kommer ha tid. Jag har en jätteviktig sak som jag måste göra idag. Min ansiktstvätt är slut. Jag har ju beställt saker från YesStyle. Men alltså, ja men alltså själva processen. När de liksom så här skickar. Det har gått snabbt. Men det är liksom så här. När det kommer till Sverige. Och det hamnar i tullen. Alltså ibland tar de ju typ 4 veckor på sig. Att fixa det. Apoteket som låg här i Mariestaden har stängt igen. Så nu är här liksom ingenting direkt i närheten. Jag tänkte först att jag skulle gå till den som ligger typ i den som ligger typ i Tågaborg. Men sen så kom jag på att jag tror det är bättre om jag åker, tar bussen till Väla. För att jag har lite kläder från H&M som jag måste lämna tillbaka också. Och vi kommer inte åka till Väla liksom, ja men nu i helgen tror jag. Vi har inte tid. Så det är bättre att jag gör det idag. Lämna tillbaka kläderna, köpa det jag ska köpa. Sen hade jag även behövt köpa en cykelhjälm. För planen är att jag ska cykla till jobbet. Och sen så hade jag behövt köpa ett set med typ regnkläder. För att det kommer ju vara pissväder. Och jag vill liksom inte komma till jobbet och så är hela jag liksom dyngsur. Utan då får ju liksom mina ytterkläder vara dyngsura, men jag vill gärna vara torr. Jag måste fixa något sånt i alla fall. Så att jag liksom kan cykla. Och sen samtidigt också jag ska jobba natt, alltså cykla hem. Det kommer vara så jävla kallt. Så vi får se hur det blir. Men jag skulle vilja att det går att cykla i alla fall. För det hade varit jävligt skönt. För det, alltså jag har inte, de senaste liksom så här 2 åren har jag liksom haft jobb som har legat 5 mil bort. Så jag har ju liksom inte haft något annat val än att jag måste köra. Så jag har ju kört varenda jävla dag. Och det är så tråkigt att köra. Jag hade så gärna velat ha ett jobb där jag bara kan sätta mig på cykeln. Cykla dit på typ 10 minuter. Få frisk luft, få motion när man cyklar till jobbet. Och så behöver man liksom inte tänka mer på det. För om man gjort det den dagen så kan man bara, kan man komma hem. Och fixa med saker man tycker är roligt. Och ändå känna liksom att ja, men jag har ändå rört på mig idag. Och det känns ändå bra. Och just det här med att slippa bensinkostnaderna. För att man får ju ändå typ såhär dra 2000 kronor på lönen. Om man kör en bit liksom. Så väldigt skönt att få slippa det. Jag får se hur det blir. Men en cykelhjälm behöver jag köpa i alla fall. Jag har kollat på, vad heter det? Typ så här XXL någonting. Jag vet att det ligger på Väla. De skulle ha cykelhjälm. Där var någon för typ 299. Jag vet inte om det är bra. Men jag ska kolla på det idag också tror jag. När jag ändå
ska till Väla. Är inte det ett sånt jättestort vuxenpoäng när man liksom så här tänker att man ska ha en hjälm? Men jag, alltså jag har tänkt ut det här nu. Jag kommer få ha, jag ska ha hjälm, jag ska ha liksom varselväst på mig. Plus att jag måste köpa lampor och skit till cykeln. För alltså, det finns inget värre än när man kör bil och så kommer det en fucking cyklist som är helt svartklädd, har inga ljus, inga reflexer, om man typ kör över människan, för att det är omöjligt att se. Och jag vill inte vara den personen, utan jag ska synas. Ingen ska få lov att köra över mig. Alltså jag skar mig på ögonbrynskniven. Alltså varför ska det alltid blöda så jävla mycket från fingrarna? Alltså jag tog upp den så här, bara skar rätt igenom hela fingret. Vill ni veta det sjukaste? Jag färgade mitt hår i förrgår. Alltså ser ni här? Det börjar redan komma utväxt. Och så var det igår och jag bara ser hur det så här kommer upp sådana här mörka rötter. Så nu har jag sminkat tvärt mig. Alltså min... Oh. Alltså klipp aldrig lugg. Det här är mitt största problem i livet. Det är den här jävla luggen. Jag har fortfarande inte vant mig vid håret. Eftersom jag ville vara lite cool. Och göra såna här slingor här framme. Som är modernt nu för tiden. Så känns det ju som att jag är jätteblond. Just för att jag har det här ljuset precis framme vid ansiktet. Så jag har fortfarande inte vant mig. Och det känns som att jag typ har en peruk på mig. Men jag har ju liksom det här mörka här. Det är liksom bara här framme precis. Som det är så himla blont. Men jag har inte... Jag har inte alls vant mig. Och jag vet inte om det kommer att bli så jättelångvarigt med att jag har det så här. För att... ja men som jag sa innan med utväxten. Och sen... Jag vet inte om jag vill vara så här blond. Utan jag kanske nog vill ha lite av det mörka här fram också. Men jag tänkte att det var kul att testa på. För att jag tycker det är väldigt snyggt på andra. Jag tycker ju det är lite tråkigt att bara ha en vanlig hårfärg liksom. Ni som har följt mig i väldigt många år vet om att jag har haft väldigt mycket olika hårfärger. Jag har haft varenda färg man kan ha på håret. Och jag känner att jag inte skulle vilja ha liksom lila hår eller grönt hår eller blått hår eller så här. För jag känner inte att det passar inte mig. Och jag, alltså. Jag tyckte om det jättemycket när jag var yngre, men jag känner att. Jag ska inte säga att jag tycker att jag är för gammal, för att man får ju ha vilka hårfärger man vill ha. Oavsett vilken ålder man har liksom, en hårfärg har inte en ålder. Men jag känner liksom att den tiden är förbi. men sen samtidigt så tycker jag det är lite tråkigt att typ bara vara blond. Så då känns det lite kul att ha det här. För det här är ändå lite, alltså lite unikt. Det är liksom inte alla som har två blonda slingor. Eller jo, folk som är 16. Men kanske inte i min ålder. Jag vill ha en lite, typ någonting kul med mitt hår vill jag ha. Och det kändes som det var det roligaste jag kunde ha. Med mitt hår. De där jävla slingorna. Jag önskar att jag bara haft rakt långt hår. Liksom spikrakt långt hår. För då hade liksom håret alltid varit snyggt. Och jag hade aldrig behövt styla det. Om jag nu inte skulle vilja locka det någon gång. Men det liksom hade alltid varit rakt. Jag önskar att jag hade det. Så jävla mycket. För alltså så många timmar som jag behöver lägga ner på mitt jävla hår. Och det ser ändå inte bra ut. Alltså jag är så arg och jag hatar Klarna med hela mitt hjärta. Alltså det här är tredje gången jag får en faktura från dem. På någonting som jag redan har betalat. För jag tar liksom aldrig,
Jag betalar alltid först. För att jag vill inte ha några fakturor. Och jag tar aldrig betala efter jag har fått paketet. Men alltså varenda gång det är Klarna, för jag hatar Klarna. Alltså jag tror typ jag ska sluta handla på ställen som bara, ah, jag tar tummen när jag använder handsprit. Nej. Nej, men jag tror att jag ska sluta handla på stället och bara använda Klarna, för det är alltid krydd. Alltså, för de gör det här 100% med mening för att de ska tjäna pengar. Att de typ avbryter köpet när man håller på att göra det så att det inte går igenom. Och så får man ingen notis om det. Och sen så skickar de ut en så här påminnelseavgift. Typ 2 månader senare och bara, du har inte betalt. Alltså det är varenda gång. Vi har även sett till att förlänga din betaltid. Ja, men jag fick den idag. Och den här går ut imorgon. Alltså, de gör verkligen allting på, för att lura folk. Jag var borta ganska länge, men alltså jag hittar inte inne på Väla, så det blir kaos. Alltså det är en jävla tur att jag gick in och skulle betala det här nu direkt. För nu ser jag att jag har ännu en tid som de har gjort precis samma sak med. Och den gick ut idag. Men nu har jag ju betalat den. Jag tänkte säga, jag var borta länge för att jag hittade inte på Väla. Alltså jag skulle hitta Apoteket Hjärtat. Alltså jag gick samma runda 3 gånger. Måste ha sett ut som en idiot för att jag kom där och bara, ja nu går jag igen. Nu kommer jag igen. Kommer jag igen. Plus att det låg liksom inte så här ut med, alltså, gången man går i. Utan det låg liksom så här in i en gång. Så man såg det liksom inte utanför. De hade extra pris på den rengöringen som jag tänkte köpa på Apoteket Hjärtat. Så det var därför jag ville dit. Det var den här jag köpte från Aco. Jag hittade ingen oljerengöring för min är nästan slut. Så jag tänker att jag får köra på micellärvatten. Fram tills jag får min nya oljerengöring. Jag lämnade tillbaka kläderna på H&M. Ja. Och sen så var jag på Kappahl och så köpte jag 2 BH:ar. Såna här bygellösa. De var jättesköna. Alltså en beige. Och en svart. För det mest obekvämaste som finns här i världen. Det är fan att ha på sig en BH. Men de här kändes jättesköna. Så de kostade 199, så jag köpte 2 stycken. Och sen så var jag på XXL någonting. Jag vet inte vad det heter. Och så köpte jag en cykelhjälm. Jag hade ingen aning om vad jag skulle köpa eller vad som var bra eller någonting. Och det var typ ingen i affären som jag hittade av i det stället. Så jag bara, jag tog den här. Den kostade 299. Jag tänker att det är bättre än ingenting. Som svart cykel igen bara. Alltså jag är så hungrig. Klockan är efter 1. Och jag har inte ätit. Så jag måste äta någonting. Alltså jag blev riktigt arg av det här med Klarna. Liksom 3:e gången nu. 4:e gången blir det. Eftersom jag upptäckte det med den andra. Det är liksom ingen annan betaltjänst som gör på det där sättet. För min favoritmetod att handla är genom PayPal. För de är alltid skitbra. Det är alltid smidigt. Det är aldrig någon transaktion som avbryts. Det går alltid smidigt och bra. Och om det skulle vara så att man inte får sina grejer, så är de väldigt snabba med att betala tillbaka pengarna. Alltså det är verkligen en skitbra tjänst. Har aldrig haft problem när jag liksom bara handlat genom mitt kort. Helt vanligt, bara kortbetalning. Aldrig varit något problem. Så fort det är Klarna så är det transaktioner som inte går igenom. Man får inga notiser. Man kan inte göra någonting åt det. Förrän några månader senare när de bara, oh, påminnelseavgift. Det är bara så jävla tråkigt för vissa online-sidor erbjuder endast Klarna. Så då är man ju tvungen. Jag håller på att värma lite lunch. Jag hade lite potatis här i låda och så har jag värmt biffar. Nu fick jag äntligen sms om att mitt paket, eller mina paket, har kommit till Sverige. Så jag har fått betala importavgiften. Det är lite tråkigt för att de har skickat i 2 paket. Vilket gör att jag behövde betala
dubbel importavgift. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste hämta ut mina arbetskläder. Och jag har liksom inte fått någon information förrän nu. När jag smsade. Och självklart så stänger de klockan 16. Klockan är snart 16. Och självklart så har de stängt lördag och söndag. Och jag måste ha mina kläder på måndag. Jag kan liksom inte heller slänga mig på cykeln och försöka cykla dit för att jag har inget luft i däcken. Jag har liksom inte fixat det än. För jag tänkte göra det i helgen så att det var färdigt typ på måndag. Och Sebbe, jag vet inte riktigt, jag pratar med han nu. Han vet ju inte heller när han kommer hem. Så jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Om 600 meter, ta avfarten mot Berga. Nu testar jag hjälmen. Men, oh just det, man skulle ha den över pannan. Typ ja, så här. Oh fan. Annars sätter han inte, jag läste om. Han har en jättefina hjälmen. Jag hann även hämta ut kläderna för att tiderna online stämde inte med affär. Det stod att de stängde 4 men egentligen stängde de 16.30. Så jag hann hämta ut alla mina kläder och skor. Oj. Krock, agg! Ja, det känns inte bra. Alltså jag måste tvätta av mitt smink för jag... Alltså jag tål ju inte någon blekningsmedel och typ hårfärg. Alltså jag... Alltså jag har beslutat mig för det att jag tänker aldrig göra någonting hemma igen. För att jag får, alltså jag får sådana problem, jag vet inte. Nu syns det inte så mycket här men jag är liksom så här, jag är helt röd. Det kliar överallt. Alltså jag tål verkligen inte det så jag ska inte hålla på med det mer för... Alltså det blir bara värre och värre för varje gång. Så jag känner att jag håller på att klia sönder nu så det är lika bra att tvätta av sminket också. Jag har inte mycket kvar alltså. 2 användningar typ. Nu ska jag testa den här nya rengöringen som jag köpte. Jag visade den innan men från Aco i alla fall. Sensitive micellar gel. Och jag är ju med i lite hudvårdsgrupper på Facebook. En är jag med i. Lite hudvårdsgrupper som om jag var med i typ 30. Men en är jag med i. Och sen så följer jag lite olika hudvårdskonton på Instagram. Och jag har sett den här poppa upp några gånger om att den här skulle vara bra. Liksom en väldigt mild rengöring som inte irriterar. Skit på linsen. Och inte torkar ut och väldigt snäll mot huden. Och det föredrar ju jag. Jag köpte den på Apoteket Hjärtat som jag sa. Och den kostade 97 tror jag. Det var 25%. Jag tror om man beställer den online så var den billigare. Men jag var ju i behov av den nu för min rengöring är ju helt slut. Den luddrar inte. Det är ju bra om man har torr hud. Så den inte torkar ut. Det känns faktiskt jättebra. Alltså verkligen liksom inte alls irriterad på något sätt. Min hud känns inte alls torr. För min hud kan kännas torr även fast jag bara liksom slänger på vatten. Så det känns som... Andra ingrediensen är ju glycerin. Så det känns ju som att den har återfuktat samtidigt som jag har använt den till att rengöra. Jag har fått, alltså det är inte finnar utan det är utslag som jag har fått. Och det är för att min hud reagerar. På för att jag fick lite blekning här och... Ner på halsen så här när jag blekte håret. Och det är min hud som reagerar på det. Jag är jättekänslig. Så jag har ju liksom kommit underfund med det. Att jag inte ska hålla på med sånt hemma själv. För att just nu är det ju så här att jag får. Alltså det är ändå en ganska mild reaktion. Men om jag fortsätter. Så kommer det säkert sluta med att jag får en riktig. Liksom allergisk reaktion. Och det kommer gå rent åt helvete. Så jag ska inte mixtra med sånt hemma. För att det kan gå riktigt illa. Och detta är inte så skönt för att det kliar hela tiden. Och liksom när min hud är så här så använder jag ju inga alltså aktiva ingredienser och så här. Jag går liksom inte in med någon exfoliering eller
syra eller, alltså jag tar inte C-vitamin, ingenting sånt. Eftersom huden är redan irriterad så kan det ju reta upp huden ännu mer. Så nu tog jag lite, ni får lite så här hudvård nu. Tråkigt för de som inte tycker det är kul. Men jag tog The Ordinary's Skvalan. För att återfukta. Alltså vet ni vad jag ska göra? Nu när jag börjar jobba och faktiskt kommer tjäna pengar. Alltså jag ska boka tid för ansiktsbehandling. Bara så här standard. Jag har hittat ett ställe här i Helsingborg som jag vill prova. Bara så här standardbehandling. Med... ja, med rengöring, det var typ portömning och en ansiktsmask och lite så. Inget så här jätteavancerat. Det ska jag boka till mig själv. Jag har faktiskt aldrig någonsin varit på någon ansiktsbehandling. Det vill jag verkligen göra. Sen så tar jag min klinikkräm. Den här tycker jag är jättebra. Nej, men jag ska faktiskt boka in mig på det sen. Och sen så tror jag att jag... ska börja göra dermapen-behandlingar. För att det ska ju verkligen göra jättestor skillnad på huden. Och jag har ju mycket så här, alltså, om ni kan säga, textur på huden. Som väldigt många människor har. Lite så här akne är. Och sånt skit. Som kanske inte är det roligaste att ha i ansiktet. Men det ska ju hjälpa mot det. Och så ska jag faktiskt ta Canoderm. Denna använder jag ju för att jag ibland får jag eksem. Så jag smörjer alltid in mig med den här för att jag vill förebygga att jag inte ska få eksem. Men den är ju väldigt... alltså den är väldigt återfuktande. Och till exempel om jag har så här mycket klåda som jag har just nu och huden är väldigt irriterad. Så tycker jag att den här hjälper väldigt bra med det. Så jag brukar alltid, alltså jag smörjer alltid in mig med den här efter jag duschat. Men nu är jag extra irriterad och torr så jag känner att jag behöver det nu. Dagen jag blekte håret så smörjde jag in hela ansiktet med denna också. För att jag känner att jag verkligen behövde det. Kaffemorsbord. Nu ska jag sova. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm heller inte att följa mig på Instagram. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på kanalen. Hejdå.